En idrott för dig som är bra på precision och gillar frisk luft. Vi pratar om golf! Oavsett om du har en rörelsenedsättning, synnedsättning eller intellektuell funktionsnedsättning kan du spela golf. Bra slag! Tack! Golfbanan har 9 eller 18 hål. Och du ska få i bollen i hålen med så få slag som möjligt. Bra! Det är en bra motionssport eftersom man går långa sträckor. Men man kan även hyra en golfbil. I golf slår du bollen med flera olika typer av klubbor. Det är också tillåtet att använda avståndskikare. Den är bra. Den är bra. För att få spela golf måste du ta grönt kort. Det innebär att du lär dig reglerna och grunderna i spelet. Kanske är golf idrotten för dig.